Hej på er! Tänkte vi skulle testa något nytt eller nytt för mig i alla fall i det här klippet. Det är så att vi håller på att göra ordning badrummet inne i huset och då har min kära fru kommit på att hon ska ha en fransk jättegammal blandare till handfatet. Problemet är att de har tydligen vad jag förstår så har Frankrike udda millimetergänger till sina vattenkopplingar. I alla fall på de här gamla. Så vi har varit hos en VVS-firma där och kollat efter om vi kan hitta några anslutningar som passar. Men det finns inget. De har ingenting som passar. Vi har varit på flera olika ställen. Alternativet är att göra adaptrar. Men jag tänkte innan jag går på och gör det så ska vi testa och löda dit såna här vinklar på. Det här är gamla plattan. Jag vet inte hur mycket ni ser här, men det var här, här sitter blandarna på dem. Sen sitter en täckbricka här. Den här ska ju sitta inne i väggen. Sitter en täckbricka här. Sitter blandarna i skruvade här och sen ja, ut. Och på det här då, de här rörsnuttarna som finns, de är i mässing då. Det hade man byggt på med bly runt om och skarvat, gjort blyskarvar. Och bly är inte jag så förtjust i att ha till vattnet. Det är ju inte så nyttigt. Så där har jag värmt den. För att se om det fanns några gängor där under var ju första grejen, men det fanns det ju inte, utan det är bara avbrutna mässingstappar. Så nu är min tanke att vi ska prova med en sån här vanlig mässingsvinkel, vattenkoppling. Och göra rent de här då, självklart. Sätta dit dem så där och sen löda dit dem. Jag är inte så erfaren överhuvudtaget på när det kommer till lödning, men jag har silverlod. Jag har mässingslod. Men däremot så, jag vet inte, det här är mässing med mässing. Då borde det kanske funka bra med mässingslod. Men om man har ett mässingslod som smälter tidigare än det här. För det här materialet ska inte smälta. Det är det som är hela poängen. Och jag har ingen som värmer. Jag behöver upp en 700-800 grader tror jag. Eller 700 grader för lodet. Det här är nog säkert uppåt 800-900 grader innan det här smälter. Men jag har bara gasol och det går inte att värma så pass mycket med. För jag har ingen gas till skärbrännaren, annars kunde man ha kört med den. Så jag ska prova med silverlod så får vi se om det går. Jag vet inte om det kommer att funka, vi testar. Rent de här ytorna båda två. Kapar av rören i bra längd som blir raka och fina. Sätter dit de här, sen värmer vi på och kör på silverlod. Sen får vi väl göra något trycktest i dem och se om det går. Nej, men vi kommer tillbaka när jag gör rent lite här så kommer vi tillbaka sen. Ska vi se, jag vill kapa av den där lite grann också. Annars tror jag renheten duger till det här. Och så ska vi se hur mycket det glappar, för att när man löder, som jag förstår det, så är det hela poängen med det här att det är en spaltfyllnad. Du smälter ju inte det här materialet och smälter inte det här materialet, utan du ska fylla en spalt. Här känns det lite glappt kanske. Det får ju max vara 0,5 mm eller något sånt skulle jag gissa på. Det känns som lite mer, men jag tror att det ska kunna gå, för han är ju lite konisk här inne också den här. Först tänkte jag att man skulle ha lagt med en klämring emellan, men jag tror inte att det blir något. Jag tror inte jag blir något bra. För det, ja, det är ju en millimeter glapp nu ungefär. Vi skulle ju kunna kolla. Det är svårt att uppskatta, men ja, ungefär en millimeter. Jag ska mäta dem också. Jag ska se vart jag har skjutmåttet. Det där jag står och kollar efter. Ja. Den där är ju 15 invändigt.
Den här 14,5, så det ska ju gå då. För det innebär ju att vi har... Då har vi ju en halv millimeter totalt. Här är den grövre till och med. Ja, den är 14,5 där med. Så det innebär ju att vi skulle kunna hålla oss på 0,25 spaltfyllnad runt varje ände då. I en optimal värld. Och det gäller ju då att vi skulle få dem här centrerade och hit och dit. Det kommer ju inte få sådär. Men då vet vi att vi aldrig kommer över... Det kommer aldrig komma över 0,5, vilket jag har satt som gräns. Sen vet jag inte vad den verkliga gränsen är. Men det tycker jag känns realistiskt. Då ska vi se. Då ska vi ta och köra av den där lite grann. Så vi tar bågfilen bara till det där i mässing. Det är ju... ja, vi kör av toppen där. Så. Och den där tror jag vi låter vara som man är. Han är lite. Frågan är faktiskt om vi inte skulle kunna kanske skulle kunna sätta den så. Han rider lite, han vill nästan ramla ner här i, men inte riktigt. Men i, det är en försänkning här inuti. Eller han blir ju smalare längre in. Och där, om jag bara får någon rida på den kanten så kommer han sitta bra. Det kommer vara lite svårt. Den här däremot, han går inte ens in i den försänkningen där inne. Men jag tror att jag ska kona till den lite. Så att han kommer styra ner sig. Vi ska se vad vi kan åstadkomma. Ska vi se. Nästan, lite till. Det var ju mer material kvar på den här så att... Ja, men där tror jag. Det är nära nu. Så att den här är lättare att forma. Den andra fanns det inte så mycket material kvar på. Ja, men det där skulle kunna gå. Då får vi en spalt där. Den här kommer att bli lite trixigare i och med att den är... Där ramlar ner. Skulle väl ha haft lite mer kvar på den här sidan. Men det fanns ju inget material där. Då ska vi se. Tar vi den om det är. Som sagt, jag har inte en aning om det här kommer att gå. Utan det här blir ett rent test bara. Varför är de olika längd på gängorna på de där? Båda är likadana med kona där inne. Då kör vi den som är kortast. Kör vi där. Det blir ju bäst. Ja, det blir bäst. Då ska vi se om vi lyckas... Nu vore ju drömmen om vi kunde spänna fast de här. Så där någonting kommer jag komma åt där så. Kanske. Vi ska se. Kommer jag komma åt och löda där? Kanske. Vi provar. Vi ska se. Så där. Då har jag spänt upp den här nu. Så att jag tror att det ska funka det här. Jag tror att jag ska börja värma. Jag tror att jag ska börja värma i ena änden här och sätta fast den. Jag tror jag ska börja på den sidan. Vi ska se om vi vänder på den här så det blir någon skillnad. Passar nästan bättre åt det hållet, va? Jag snudd på att han är bättre där faktiskt.
Han är ju lite sned, men jag vet inte om ni ser, men han är lite krökt den här. Skulle kanske prova att slå tillbaka något innan jag gör det. Så där då, får vi se. Då går han ju inte i där. Jo, där. Så. Tror att det håller. Ja, men nu passar han ju riktigt bra där. Så då tror jag vi börjar med att sätta dit han i den änden. Och som jag sa har jag bara gasol nu. En sån här värmer ju inte alls bra. Lådet som jag har här. Kommer jag inte ihåg vad det heter. Men det är godkänt att ha inom sjukvården i alla fall. Så att det innebär att då borde vi kunna dricka vattnet som det passerar. Det finns en hel uppsjö med olika silverlod. Och här är ju flussmedlet på stången. Annars finns det de här där du bara har en vanlig lodpinne och sen har du på flusset löst. Men så här, det här tycker jag är smidigast. Men vi provar, får vi se vad vi kan åstadkomma. Kommer det ta ett tag, så här blir en långtråkig film att kolla på när jag ska värma här bara. Som ni såg där på gasolen så är han ju inte... Det är ganska kallt ute, så att nu var han inte riktigt flytande. Eller det var inte gas, utan var mer... Den blir ju nästan lite flytande kan man säga, när det är kallt. Och där var dålig fart i lågan först. Nu vet jag inte smälttemperaturen, men... Jag skulle gissa på mellan, på det här silverlodet, mellan 300-400 grader. Jag ska inte säga, jag vågar inte säga något, men däromkring skulle jag gissa på. Det är ju stor skillnad mot 700 grader som det är på mässingslodet som jag har. Och som sagt, nu kommer jag göra massor med fel alla gånger, för det här är inte jag någon proffs på överhuvudtaget. Det är varmt nog ännu. Nu ska man väl gärna värma det här och sen ta den lågan och dra på lodet. Det är väl det som är det bästa. Antar jag. Så vi gör väl det. Ja, men nu börjar det faktiskt smälta lite där. Det gjorde det. Inte varmt nog ännu. Igen. Nej, inte varmt nog. Han är varm där uppe, men inte nere på kopplingen här. Och som sagt, jag kommer göra massor med fel, så det är bara att kommentera på. Ni som kan det här bättre, jag lär mig gärna. Ja, nu börjar det faktiskt bli så att det smälter. Ja, den är varmare. Jag skulle kanske ha förvärmt plattan först. Med gasen innan jag stoppar ner den där i. Det är en ganska stor yta som ska värmas. Det är ju... Även det här skruvstätet trycker på med lite kyla. Eftersom det är kallt. Prova att höja gasen lite grann, får vi se. Börjar hända grejer här. Ja, lite varmare måste det bli.
är varmt nog i alla fall. Det är baksidan kvar som inte är riktigt varmt nog. Som ni ser nu blir det mycket varmare där uppe än vad kopplingen är ändå. Det är för mindre material där att värma. Ja, men nu flyter det nog ut där. Svårt att se, men jag tror det. Jag ska värma lite till här, så ska jag ta den lågan och se om jag kan lägga på materialet. Det är ingen som har ramlat ner den i alla fall, så det är inte för varmt. Då ska vi se. Inte varmt nog. Koncentrera den här lite mer sådär. Här har ju fyllt spalten väldigt fint. Då är det bara på den här sidan kvar då. Där fyller han bra. Och där tror jag vi har fått igen. Kanske där inne, va? Ska se. Och som sagt, det mest optimala hade varit att bara värma på det här. Ta den lågan och lägga ut lodet. Det verkar inte jag kunna just nu. Jag får inte upp den temperaturen som jag vill upp igen. Höjer den där lite grann. Nu flyter det ner. Snyggt. Inte snyggt överhuvudtaget, men jag tror att det är tätt nog. Vi ska se. Undrar om vi skulle värma den andra nu också medan han ändå sitter där. Det gör vi. Den här nu kommer inte att ta lika lång tid att värma, för att nu har jag ju fått lite värme från den andra. Åh, nu börjar den här smälta nu. Här smälter igen väldigt bra, måste jag säga.
Där. Får vi se. Ska jag få smalna lite. Så där. Oj. Nu har jag skruvat på vart att leta gömmorna. Hittat en tryckluftskoppling som passade där på. Skruvat dit den där. Och sen har jag tagit lite såpavatten och penslat på runt om. Jag har dragit på 5 bar nu. Lite mer. Ska kolla vad han står på. Ja, 5,5. Dra upp han lite till där så. Får vi se. Då var uppe på 6 bar där. Och han har ju varit tät nu. Han håller ju tätt här. Svetsen är tät. Det enda som jag har sett har bubblat lite grann. Det är här nere. I den kopplingen. Där bubblar det. Men det är för att jag inte har tätat den här tillräckligt bra. Jag har inte haft på så mycket gängtejp på den. Det ska nog på lite till. Men det är bara för att jag ändå ska ta isär det. Det är bara för trycktestet. Men han är otät där. Men svetsen är tät. Så det här kommer nog funka. Så nu ska vi koppla om den här. Skruva loss den där och flytta den dit. Och provtrycka den här sidan får vi se. Men 6 bar är vi uppe i nu. Och det är tätt. Nu ska man väl egentligen ha en avstängningsventil här och ställa den här åt sidan. Allt ska vara tätt och det ska inte läcka här nere egentligen. Ja, ni fattar, men det duger till mitt lilla experiment här. Men jag byter plats där så återkommer vi. Så, då har jag vänt på det nu. Samma här. Han läcker här, som ni ser. Bubblar på massor. Det är bara för att jag inte har på så mycket för att täta med. Men vi drar på lite sopa vatten här med, får vi se vad som händer. Det ser ut som jag har lyckats där faktiskt. Men som sagt, om man skulle ha gjort det här optimalt, då skulle man ju kanske tätat det här, som jag sa tidigare. Jag skulle kunna täta det nu också för att verkligen se, för att vara helt säker, men ja, det duger nog. Ja, vi får se. Jag kanske skruvar isär den bara för att testa. Men jag tror inte det. Jag tror det duger. Vi har 6 bar där. Det är tätt i svetsen. Han har inte flygit den. Det är 4,5 bar tror jag vi har i vattensystemet ungefär. Så att, ja, 4,5 där någonstans. Så att vi har ju ganska mycket till godo. Det är ingen... Jag är inte orolig för att det där kommer att skita sig. Men vi tar väl den här då. Får vi se. Så där, jag tänkte vi kunde kika lite närmare på den här. Blandaren. Ja, de här då ska sättas rakt då. Sådär. Det är ju en fransk modell som jag sa. Min fru är ju specialist på det där. Hitta grejer som inte går att använda egentligen. Så hon, ja, det blir mycket ombyggnation och mycket... Man får hitta på lite lösningar. Så här var det lödningen. Det är alltså, jag, som sagt, jag är ingen proffs på det här. Så det... ja... Det duger för det här. Inget jag är stolt över, men det är tätt och det, ja, det duger. Nej, så nu ska vi se. Nu ska vi väl egentligen återstå med monteringen av den här. Jag tror att jag ska göra som så att jag kommer koppla på vattnet. Den här ska vara inbyggd i en vägg, så kommer jag sätta en liten inspektionslucka där. Men jag kommer att koppla på den här inomhus. Så får han sitta inkopplad och på först. Så tar vi och så jag kan se om man verkligen är tät i långa loppet med vatten då. Det är väl så där tycker jag det blir en vanlig fan hänga där i några dagar så. Det var en rörmokare sa en gång till mig när han sa det att om det inte läcker efter de första dagarna då kommer det aldrig börja läcka. Ja. Jag vet inte. Gäller kanske inte de här superlödningarna som jag har gjort här. Men de har ju en bra riktlinje.
Men så ser det ut. Då ska jag ta och städa av lite här. Så... Oh, jäklar vilket ljus det var där. Men jag tar och städar av lite här så får vi se. Vi avslutar den här videon här. Jag får se om det kommer något senare när det är monterat. Men jag vet inte. Det visar sig. Men tack för att ni tittade. Så. Ha det så bra allihopa. Hej på er!